Fores vi vill vara en ledstjärna i hållbarhet, inte bara i de tankar vi tänker och de rapporter vi skriver och det underlag vi ger till politiken, men också som mötesplats. Allt ifrån mattorna på golvet till stolarna man sitter på till ljudisoleringen i taket ska signalera hållbarhet och ska hjälpa folk att komma hem och göra ett grönare val i sin kontext. Och därför så är det så viktigt för oss att Trolltech också är väldigt hållbara. Mattias Goldman heter jag och är vd för den gröna och liberala tankesmedjan Fores. När vi på Fores imponeras av Trolltech och valde att ha dem så är det framförallt för att man använder gran som ju växer i Norden och är ett biologiskt råmaterial. För att man är cradle to cradle certifierade och för att man till och med i sin produktion har 100% vindkraft, alltså man tänker i hela kedjan. Fores, vi vill vara brobyggaren mellan politiken, näringslivet och forskningen. Och brobyggandet är ibland i akademiska diskussioner, men det är också väldigt fysiskt att vara mötesplatsen. Och då måste den här mötesplatsen signalera hållbarhet och klimatansvar. Och där är Trolltechs ljudisolering en del i detta, att visa i allt vi gör att vi lever som vi lär och att andra kan inspireras av att möta oss. Det är så roligt att få vara tankesmedja, därför då har vi ibland väldigt små slutna möten där det är viktigt att man kan få prata bara för sig själva. Vi har ibland här möten med 120 sittande eller mingel med 250 stående. Och för att det där ska bli ett bra utbyte, ja, då vill det till att man inte direkt är jättetrött i ögonen och bara längtar härifrån. Så var det i början när vi flyttade in här med stengolv och trafik utanför. Men med den ljudisolering vi har fått nu så har vi fått en bra mötesplats som är helt centralt för Fores. För det är det vi vill vara, en mötesplats där man träffas och utvecklas tillsammans. Vi har ju Trolltech på väggar och tak och det syns. Och det tror jag är viktigt därför att syns det inte så pratar man inte om det. När det syns får vi en chans att säga åt folk att tänk på hållbarhet och klimat också när du tänker på ljudisolering. Och det är det budskapet vi alltid vill skicka med härifrån. Vi på Fores vill gärna säga åt folk lyft blicken och rent fysiskt när man lyfter blicken i våra lokaler så ser man ljudisoleringen och dessutom har det varit roligt att vi då hela tiden kan påminna om var vi är någonstans hos Fores som ju då är tryggt i akustiken. Men det absolut viktigaste var den höga hållbarheten och att vi med bättre ljudisolering får ett bättre samtal och därmed bättre beslut.